Nåd och frid. Jag är tillbaka med ännu ett budskap idag. Jag har ju gjort ett antal videos under åren där jag har försökt att ge min uppfattning om vad som händer i världen. Om det händer någonting överhuvudtaget åt rätt håll. Och jag har skrivit mycket om detta på min blogg. Och jag vill ge er min uppfattning idag också. Vad som är på gång i världen. Jag tror att det kommer att hända saker redan, väldigt stora saker redan i februari. Den här månaden. Och av denna anledning för att ge er en uppdatering. Eller jag ger en uppfattning vad jag tror händer i världen. Ska jag säga. Jag vet inte om det är så mycket uppdatering. För det är nog mycket av det jag har sagt tidigare som är på gång. Frågan är bara när det händer. Det är det jag har gått och väntat på som så många andra har gjort. Och är inte detta på gång, ja, det finns inte mycket positivt att hoppas på överhuvudtaget i den här världen. Men jag tror att det är på gång och jag tror att Herren har sin hand över alltihopa. Och allting hänger ihop. Den här truckerrörelsen med det jag skriver om i det här blogginlägget. Och det finns ju till och med en Simpson-video som har förutsett den här tracker-rörelsen. Jag lägger in den i blogginlägget som jag lägger i beskrivningsfältet på den här videon också. Så får ni se att de goda krafterna har en plan och de genomför den här planen. Och det är bara att vänta på att det händer så vi ser någonting konkret. Men det är en storm vi måste gå igenom först. Och det kommer ju att gå olika fort på olika håll i världen. Allting kommer inte att ske samma dag på samma i hela världen. Förutom då valutareformen som jag tror kommer att bli global. Men det är vad jag tror. Det jag vet, det är det glada budskapet som står i Guds ord. Och det är aldrig fel att ägna sig åt, som jag sa i den förra videon. Läs gärna Bibeln, läs gärna Nya Testamentet, börja med Johannes evangeliet och sen tar ni de andra evangelierna, Matteus, Markus, Lukas och sen kan ni läsa Paulus brev. Och när ni har läst hela Nya Testamentet så läs det en gång till. Och sen när ni har gjort det den andra gången så börja med hela Bibeln från Genesis och framåt. Det är mitt tips. Så läs gärna mitt blogginlägg i beskrivningsfältet så får ni själva bilda en uppfattning. Det tar en stund, det är en del videos som man måste gå igenom. Ha det gött!